Freja, var snäll mot katten. Hej, Lise. Freja, gå av. Så. Freja. Nej, Freja. Hon är inte så bra på att lyssna. Freja, var snäll. Hej, Kike. Nej, hej. Freja. Nej. Nu håller jag. Du. Freja. Man får inte bita katten i svansen, Freja. Den hittade ditt godis som inte du vill ha för. Ja. Freja. Fy på dig. Katthår i munnen. Den är nej. I kissen. Freja blev just nästan riven på nosen. Men hon hoppade undan innan katten nådde fram. Freja. Sitt. Så. Sitt. Bra tjej. Nej. Jag tror jag måste ta hand om dem här nu. Hitta katten.